ett barn som finner inga svar. Vad är det som hamnar kvar? En trasig själ som ropar på hjälp, men han får ingenting tillbaka. Vad är det som har hänt? Ett vilset barn som finner inga svar. Vad är det som hamnar kvar? En trasig själ som ropar på hjälp, men får ingenting tillbaka. Vad är det som har hänt? Ensam i mörker, deprimerad och hjärta fylld med sorg. Vad är livet egentligen? Vad är skälet att leva? Söker svar till sin fråga som gör saker bättre till att överleva. Känner sig misslyckad och utvisad av samhället, som har bara gett honom ett helvete. Söker medicin för att dämpa sin smärta, för det finns bara svek inne i hjärtat. Livet har alltid varit svårt sedan redan första början, till och med när han bar babyblöjan. Har sett sin pappa komma hem med lila plastpåsar varje dag, ser sen ofta mamma i tårar. Levt utanförskap i alla sina dagar. Allt är bara skit, ingenting är bra. Har redan förlorat hoppet om en bra framtid. 13 år och funderar på att ta sitt liv. Ett vilset barn som finner inga svar. Vad är det som hamnar kvar? En trasig själ som ropar på hjälp, men han får ingenting tillbaka. Vad är det som har hänt? Ett vilset barn som finner inga svar. Vad är det som hamnar kvar? En trasig själ som ropar på hjälp, men får ingenting tillbaka. Vad är det som har hänt? Jag skriker på hjälp, men ingen jävel bryr sig. Undrar varför ingen vill hjälpa mig. Sitter och gråter inne på sitt rum. Hör hur pappa slår mamma, pappa har alltid varit dum. Det finns många barn där ute som i denna situation. Det finns barn som inte sett och hört och känner frustration. Ska de behöva ha det så här? Ska de behöva att leva ett liv fullt med misär? Ni där ute som bestämmer, ryck upp er. Öppna era öron och ögon, ska ni få höra och se. En verklighet som finns men aldrig förbättras. Sanning är att den bara försämras. Så många barn och ungdomar som lever i utanförskap, så finner inget ljus och hopp och hittar inga svar. Dags för förändring och stötta det stackars utsatta livet. Ge dem förtroende, hopp och bättre, större och perspektiv. Ett vilset barn som finner inga svar. Vad är det?